Og så tar vi oss en liten kaka til, en kaka til, en kaka til. Kjære brødre, liksom systre, jeg tror sikkert at ni lystrer til min visa, fast den blott skrep. Men jeg vet, jeg treffer tonen, når jeg innbjuder nationen, at det visste mitt lilla kafferep. Det blir både tår og påtår, og en seks, sju sorters doppe. Fluteng, rått seng, ha fort å ta en koppe. Jeg har allra sista fåtår, ifrån NK's lunchsalong. Fru Blomme har gomme, som hun tar ut med tång. Max von Müritz har nyss omskurits. Ja, jeg mener nætskappan förstås, köpt i Paris. Og til vilket pris, det blir både tår og påtår. Människan tre trappor opp, ska ha barn, med kan, med kopp og ta en kopp. Og så tar vi oss en liten kaka til, en kaka til, en kaka til. Senatoren Mr. Thomas, han är en av Oklahomas pampar. Kommer han tillbaks till stan, ska det inte bli någon snålgrog. Han ska motas alla åldrog. Bullfest, bullfest ska det blir hela dagen. Det blir både tår och gåtor. Och vårt fina kungahus ska stå på tå med kakor, fjäsk och kryss. Pajf och klock det blir med tåtor ut i Ulriksdals gemak. Louise får pris snart tänka på sin bak. Sen ger Sibylla både mat och fylla. Prins Bertil Berg som stadsbud hem vår senator. Som vi då förstår, det blir både tår och gåtor. Om jag känner Bertil för en tok ur ok Lahomas operett. Och så tar vi oss en kaka till, en kaka till, en kaka till. Nästan nytt från skvallertanten, kommer ifrån västkustkanten, där Guds ord på landet tolkning får. Av den sköna Karin Kavli blottar de från topp till navli hennes barn just nu ut i vågor går. Och det blir både tår och våtor ur en sparsam vardagsblus. Madame drar fram sån konst som fyller hus. När hon blottar sina våtor brakar det i nattlinnet, som nog har sina bästa nätter sett. Vårt lands aktriser står inför kriser. Ska Kavli ensam en stav? Nej, inga Brink, säger den Brink. Det blir både tår och våtor, vår publik ska hållas varme med manstads och fru Karin Gyllens barme. Och så tar vi oss en liten kaka till, en kaka till, en kaka till. Fru Ernst Ahlgren var ej Diktsson, nej hon hette Benediktsson. Fredrik Böök fick plötsligen en nyck att ge ut en smart historia om den arma fru Victoria. Nästa upplaga är redan i tryck. Och det blir både tår och påfår med små läckra mellanlägg. Och ran med strån ur Georg Brandes skägg. Ut i både slott och påfår vet man att Victoria var sådan. Och han var inte mer än Karinsson historia. Och finns det Sikoria på litterära kafferepen, säger Böök. Gör oss ett besök. Det blir både tår och påfår. Ta en sockrad hjärta hälft med rom, ty de har liket bakat självt. Och så tar vi oss en liten kaka till, en kaka till, en kaka till, en kaka till.